Vi har länge haft en nära och varm relation till vårt systerparti i Norge. Vi har haft väldigt många diskussioner vid våra besök och lyssnat på deras erfarenheter av att delta i en regering. Och ni har under många år lyckats påverka den norska politiken och göra skillnad i människors vardag på riktigt. Vi har också tagit del av de svårigheter som finns att vara ett mindre parti i regering. Både i framgång och i motgång delar vi varandras erfarenheter. Därför är det en ära att få hälsa varmt välkommen till Socialistisk Vänstres partiledare Audun Lysbakken. Tusen tack, Rosanna. Kära vänner, kamrater, kära kongress. Det är alltid gott att vara här. Och jag har glädjen av att hälsa kongressen på vägna av vänner och kamrater i Socialistisk Vänsterparti. SV har varit med och styra Norge i 8 år. Det har varit 8 år som har sørget for at de økonomiske forskjellene mellom mennesker i Norge har gått ned, samtidig som den borgerlige regjeringen i Sverige har øket klasseskillene og økt forskjellene mellom de som har mest og de som har minst i dette landet. Vi styrte Norge gjennom 8 år der resultatene i skolen ble bedre, og best for de elevene som hadde det vanskeligst fra før. Samtidig som den borgerlige regjeringen i Sverige har skapt en skole som gjør det dårligere. Vi bygget ut den offentlige velferden, sånn at det skulle bli sterkere velferdsordninger for vanlige mennesker i Norge. Samtidig som den borgerlige regjeringen i Sverige har sørget for at milliarder av skattekroner går til å betale profitten til kapitalister langt borte, i stedet for å forbedre velferden til mennesker her. Vi styrte Norge gjennom finanskrisen med Europas laveste arbeidsløshet, samtidig som den borgerlige regjeringen i Sverige senket skattene og sendte busslast på busslast med arbeidsløse ungdom over grensen til oss. Og de var velkommen. Men de kunne fått en bedre framtid i sitt eget land med en bedre politikk. La ingen fortelle dere at det ikke spiller noen rolle hvem som styrer. Politikk spiller en rolle. Politikk spiller en rolle i hverdagen til mennesker. Hvem som har makten avgjør hvordan framtiden vår blir. Det valget dere skal inn i, den kampen dere skal kjempe de neste månedene, ja, den avgjør hvem det er som skal få det beste av dette landets ressurser, krefter og muligheter de neste årene. Det er en viktig strid å ta, og vi er med dere hver dag fram til valgdagen til høsten. Venstresiden må delta der det finnes makt. Vi kan ikke nøye oss med å se på. Vi må kjempe om makten. Fordi det er ingen andre som tar de kampene venstresiden tar, om vi ikke er der. I Europa i dag har vi et sosialdemokrati som gang på gang gir etter for høyresiden, som velger å akseptere de store skattesenkningene for de rikeste, som velger å ikke kjempe mot et velferdssystem der penger går til profitt i stedet for bedre skole eller bedre helse. Da kan vi ikke være fornøyd med bare å støtte sosialdemokraterne. Vi må prøve å ta makten selv. Det var vår erfarenhet, og det er deres, og det ønsker vi dere lykke til med. Vår
våra partier är kraften för förändring. De som nektar och säger att vänstersidens roll bara är att försvara det som arbetarbevegelsen har fått till för. Vår roll är att kräva mer förändring. Gå vidare. Skapa resultat för människors liv och vardag. Efter 8 år vid makten klarte inte vänstersidan i Norge längre att framstå som en kraft för förändring. Och därför tappade vi valget i höst. Nu har vi en regering som vill följa efter den svenska regeringen. En regering som allerede har delt ut miljarder av kronor till de som har allra mest i det norska samhället. En regering som sänder regningen för champagnefesten för de allra rikaste till vanliga människor i form av dyrare barnehager. Dagis, ja, ja. I form av kutt i pensionerna till sjuka människor. En klassepolitik som vill göra Norge till ett mer rättfärdigt samhälle. Vi har fått en regering som inte vill lära av erfarenheterna från Sverige, men istället vill privatisera skolan och slippa de kommersiella till i hälsovesenet. Slik att de stora kapitalsällskapen som tjänar pengar på svensk välfärd kan börja tjäna pengar på norsk välfärd också. Vi har fått en regering som vill ha mer midlertidighet i arbetslivet. För de säger att det ska ge unga människor möjligheter till jobb. Men vi vet att det de gör är att beröva unga människor möjligheten till den tryggheten som en fast jobb ger. Och vi har fått en regering som då den skulle tegna upp sina 8 viktigaste projekter för Norge, glömde att ta med klimatspörsmålet. För det var ju inte bland vår tids viktigaste saker. Vi har fått en regering där högerpopulister sitter vid makten. Och där de brukte den makten allerede i höst till att reducera det antalet flyktingar från krigen i Syrien Norge skulle ta emot. Vi har fått en regering som kutter i fedrenes permission. Som öppet säger att kvinnor ska vara mer hemma och pappor mer på jobben. Som skruvar klockan tillbaka i likestillingsdebatten. Som angriper kvinnors aborträtt ved att vilja acceptera att läger ska kunna låta vara och ge kvinnor hänvisning till abort. Och som nu har varslat att de vill att Norge ska gå bort från något av det bästa vi har lärt av Sverige. Nämligen den loven, det lysande exemplet Sverige satte allerede i 1998 vid att säga att de inte ville acceptera prostitutionen och människohandeln och ville straffa de som köpte andra människor. I 2009 följde vår regering efter Sverige och blev det andra landet i världen som införde en lov som förbjöd att köpa andra människor. Den loven har den nya regeringen sagt att den vill upphäva. Våra 2 partier är goda vänner, nära kamrater. Vi är som systrar. Vi lär av varandra. Vi står samman. Vi visar solidaritet med varandra när det trängs. Och upp genom historien så har det varit så att någon gånger har det gått med det ena partiet och då har det andra kunnat lära och hämta inspiration. Och nu är det vår tur till att komma hit och hämta inspiration här. Och det är gott att vara hos ett systerparti i framgång. Och vi önskar och tänker att vi ska hämta mycket inspiration från er de nästa månaderna. Det är bara en stark vänstersida som kan bryta den dogmatiska troen på marknaden som präglar vår tid. Det är bara en stark vänstersida som kan visa att frihet för den enkelte säkrar vi bara i fällskap. Det är bara en stark vänstersida som kan visa att ett tryggt och gott samhälle för alla bygger vi på feministiska värderingar. Det är
bara en stark vänstersida som kan visa att de som har skylden för krisen i Europa inte är invandrarna eller de som stiller, men som sitter lavest i det europeiska samhället, men de rikaste och mäktigaste som skapte krisen och rätte sinne den vägen. Och det är bara en stark vänstersida som kan visa att vägen till det gröna samhället går genom röda värderingar. Det är en illusion att tro att vi kan lösa den stora klimatutmaningen utan också att skapa ett samhälle med mindre skillnader, mer rättfärdighet och mer styrning över ekonomin. Vägen till det gröna går genom det röda. Så vi har gärna få tacka dig Jonas, för vi hade ett vanskeligt år i fjol i SV. Vi hade kanske vår tuffaste valkamp någonsin. Vi kämpade för vårt partis överlevelse, för framtiden till en stark vänstersida i Norge. Vi klarte det, men du hjälpte oss på vägen. Jonas kom för att lära våra kandidater om erfarenheterna med borgerlig styre i Sverige. Jonas kom för att delta i vår valkampinspurt. Det är jag väldigt tacknämlig för, Jonas. Och jag har tänkt på vad vi kan göra till gengäld i år. Och då slog det mig att i Norge så är det idag omtrent 30 000 svenskar mellan 17 och 25 år som har kommit för att arbeta. Och det är unga väljare som ska vinna detta valget för Vänsterpartiet. Och det betyder att Oslo är en ganska stor svensk by. Så mens dere tar dere av valkampen i alla andra svenska byar, så ska vi ta valkampen där. Så fylkesstyret i Oslo SV har gjort ett vedtak om att i augusti och september ska det drivas svensk valkamp för Vänsterpartiet i Oslos gator och torg. Det är vårt löfte till er. Vi hoppar på ett år med framgång. Det är inspirerande att vara här. Vi ser till er. Vi är med er. Vinn det här valget. Tack för mig. Det är sant. Våra partier är kraften för förändring. Och vi ska inte bara ha makten. Vi ska också förändra politiken. Det är det som är poängen. Tack så hemskt mycket för ett inspirerande tal. Och gött att höra att vi har valarbetare i Norge också.